Det är kvinnans kamp mot männen, förstår jag. Kvinnans kamp mot män. Vi ska slå män idag. Fisktävling. Det blir bra. Det ligger tre stycken här allerede. Hon leder allerede med tre stycken här. Ja, det här är tre stycken här. Det är fantastiskt. Fantastiskt. Jajamän. Ja, det är klart här. Tjejerna, ska vi se. Vi måste vara för att det är svensk. Vad säger du, norsk? Får du snacka norsk ordet? Nej, nej. Det blåser nu till helvete. Det blir regn, tror jag. Regn, nej. Maga? Ja, tror du inte. Fem, tre. Nej, så nå, hej. Det är rekordet. Så det är fyra stycken du. Du leder allerede. Ville ni nära bort i hörnet, eller? Fantastiskt, hej. Det var någonting. Jag känner inte ens när de hopper, eller så är det ingen som hopper. Jag känner ibland, men det kommer ju dit. Det här är hugget, vet du. Du sitter mitt i eget. Vi lockar fram, det var rätt platsen, jag kan det, vet du. Ja, det är rätt platsen. Nej, håll det där borta. Ja, kom igen.